Det har varit 11 dagar sen jag gjorde ett nedre ansiktslyft, halslyft. Och patienten har haft ganska ont på vissa punkter. Vi kan se att ärren läker, syns lite grann fortfarande. Och lite svullnad kvar har vi. Här har också varit lite rodnad, så vi satt in lite antibiotika, men det är betydligt bättre nu. Och vi kan se, om vi jämför med bilderna före då, att framförallt på halsen har vi fått ett bra lyft. Så är det inte helt klart, utan vi har fortfarande blåmärken här under efter fettsugningen, och det kommer att läggas ytterligare. Så att är det inga problem, så ses vi igen då om ett par, tre månader.